Det är snabbare. Du får upp en stomme på halva tiden från att bygga betong. Det har inga torktider. Det har dels de fuktbuffrande egenskaperna som gör att luftfuktigheten är väldigt bra. Det innebär ett bättre klimat för de som vistas där. Det finns så många fördelar att bygga med trä så att jag tror allt fler börjar få upp ögonen för det. Trä andas koldioxid och släpper ut syre. Redan där har vi börjat på ett minus när det gäller klimatpåverkan. Fast vi har en så lång tradition av trä så är det så att vi har byggt mest i betong på grund av de reglerna som sa att vi inte fick bygga mer än två våningar i trä. White var en av de första kontoren som var med och ritade de första husen som kunde bli fler än några våningar i trä uppe i Skellefteå och Sundsvall. Kunskap har vi och det är alltid möjligt att bygga i trä idag.